Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag ska inte gå och ordna bara. Jag är hemma. Jag tänker jag ska äta frukost slash lunch. Jag gick ganska långt. Jag gick typ genom Pålsjös skog, tror jag. Och sen så kom jag till det här kallbadet. Och så gick jag lite på stranden. Och sen så gick jag tillbaka. Hallå, vad händer? Vad busar? Mamma, mamma, mamma. Aj, nej, aj. Aj, aj, aj. Selma, du får inte trampa på henne. Jag slängde ihop någonting lite snabbt med det vi hade hemma. Så rostbröd, tomat och ägg. Och kaffe. Nu ska jag sortera lite snabbt här. Ska tvätta. Men Selma, du kan inte vara i tvättmaskinen om jag ska tvätta. Det kanske Selma tycker att jag kan tvätta. Ska tvätta lite kalsonger och svarta strumpor. Och sen så ska jag duscha. Ska tvätta mitt hår. Jag ska prova en ny sak idag med håret. Jag ska tvätta det vanligt med shampoobalsam. För jag tror att mitt shampoobalsam funkar. Sen så ska jag torka det med en tröja. Och så ska jag ha i den här krämen för lockar. Så ska vi se hur mitt hår ser ut. Jag har inget gelé till håret. Annars hade det nog varit bra att använda. Men jag ska prova med det i alla fall. Nu är jag färdig duschat. Jag har försökt krama ur mitt hår så mycket som möjligt i duschen. Nu ska jag krama ur det med den här bomullströjan. Sen tänker jag att jag delar upp håret i två delar. Jag ska kamma igenom det nu när det är blött. För att jag märkte att jag har lite knutor även fast jag kammade innan. Jag duschade. Jag är lite rädd att detta inte ska funka för att alltså mitt hår är väldigt tjockt. Just nu är hela mitt hår jämnlångt. Så jag har liksom inga uppklippta lager. Så liksom det översta håret tynger ju ner det nedersta. Så att jag tror inte det kommer locka sig så bra. Och nu kommer vi in med krämen. Lägger i. Och så kommer jag börja göra så här med håret. Så, nu ska jag låta detta själv torka lite. Sen så tror jag att jag ska ta lite mer kräm i och liksom trycka upp det så. Nu ska jag tvätta mitt ansikte och göra min hudvårdsrutin, för då har jag inte gjort den. Men alltså snälla, måste ni vara på sminkbordet? Jag pratade med Heppe innan när jag var ute och gick, för vi ska ju troligtvis till GKs imorgon. Men vi skulle höras av innan imorgon. Ifall någon har blivit sjuk eller så. För då ska vi inte åka. Selma. Alltså hon älskar linsvätska. Hon tycker det är jättegott att dricka. Mitt hår har torkat lite nu. Och ser ut så här just nu. Nu ser jag ut som ett jävla lejon. Detta var inte jättesnyggt. Alltså detta är anledningen till att jag inte försöker få mitt hår lockigt liksom. För att ja men typ som här ser det ju typ helt okej ut. Men alltså det hade nog blivit bättre om jag hade haft hårgelé. Men sen liksom här. Här är det ju helt jävla dött och jobbigt. Och alltså typ för att detta ska bli snyggt så hade jag behövt ha en sån typ sån här vad det nu heter på svenska, en sån här tratt man sätter på hårfönen, så jag hade kunnat föna håret liksom. Men alltså det tar så jävla mycket längre tid
att fixa ett lockigt hår än vad det gör att alltså bara typ föna det rakt. Alltså mitt hår är inte helt torrt än. Det är fortfarande ganska fuktigt, men här är det ganska torrt. Det ser ju typ risigt ut också. Det är... ja. Det är liksom... det går typ inte att få det bra. Men jag tror... jag ska försöka att köpa ett hårgelé. Försöka göra det igen och försöka göra det bättre. Alltså nu tror jag också det också för att jag har en typ... alltså mitt hår är ju inte uppklippt. Så jag tror att det hade nog sett bättre ut om det hade varit det. Men... ja. Jag vet inte hur bra ni ser. Jag vet inte hur det ser ut där bak. Om det ser bra ut eller inte. Men... ja. Så här är det ungefär. Det lockade inte så lika mycket på den här sidan heller. Ni ser här är det ganska rakt. Så det ser lite konstigt ut. Jag ska börja filma nu. Och jag ska göra en sminkning med en ganska ny sminkpalett som jag har. Från Kaleidos. Den är verkligen skitfin. Så jag tänkte att jag ska göra en sminkning med denna idag. Den färgen där. Den skimriga. Är jättefin. Nu så har jag spelat in Instagram-video. Jag har tagit bilder. Jag tror nog att vi snart ska laga mat. Och sen så ska jag... verkligen. Sen ska jag spela in en till sminkvideo. Det gick ändå ganska snabbt att göra den här sminkningen. Jag tycker om den jättemycket. Det känns som typ så här att videon var alldeles för kall. Men det får jag se redigeringen och så får jag ändra lite. Jag har ju liksom mitt sminkbord här bak som bakgrund och det har jag inte haft innan. Och ja, lite nya saker och så här. Alltså jag har bytt om mitt hårband. Det är ju så att jag kan sätta upp håret så. Båda två till och med, jag hade två stycken. Så jävla tråkigt. Nu åker sminket av i alla fall. Klockan är ganska mycket. Typ närmare 10:30. Brukar ligga i sängen. Med den här tiden faktiskt. Jag tänkte ju först att jag skulle handla saker till vårt kalas. Alltså jag och Sebbe, vi fyller år. Med en veckas mellanrum. Så vi tänkte ju att vi ska ha kalas, men det blir nog inte. För man ska ju inte träffa sina äldre släktingar liksom. Så det blir nog ingenting med det. Det blir nog bara att mina föräldrar kommer hit och typ Sebbes föräldrar kommer hit. Sen så tänkte vi typ ha inflyttningsfest slash fest för att vi har fyllt år. Så tänker jag kan köpa lite grejer till det. Och sen så tänker jag att jag ska köpa i lite så här saker som vi behöver nu. Ja men lite så här saker till städning, grönsåpa, typ vettextikar. Lite sådana saker. Dammsugarpåsar behöver vi. Sebbe vill ha långa strumpor så vi ska köpa till honom. Det kommer inte precis bli några roliga grejer kanske. Jag behöver liksom ingenting direkt. Mer än så här hushållsgrejer. Alltså jag får aldrig bort limmet från lösögonfösarna. Det sitter alltid kvar i mina ögon. Jag har satt upp som ett mål för mig själv att jag ska gå 10 000 steg om dagen. Och först så... för det var typ några dagar sedan jag bestämde mig för att jag ska göra det. Så först så tänkte jag... satte jag upp som ett mål att jag skulle gå 5 000 steg. Och så var det en dag... det var då på kvällen. Och sen dagen efter, då var vi liksom bara så här och handlade. Vi var typ på Ikea och så här. Och bara på dem. När vi gick på Ikea och var handlade så hade jag gått med om 5 000 steg. Och det var liksom så här, jag menar så vardagsgrejer bara. Och liksom jag har ingen koll så här innan på, ja men hur många steg på en dag jag går och så här. För jag håller inte koll på det. Och sen så använder jag ju mobilen som stegräknare så den stämmer ju inte helt till 100%. För ibland har jag inte med mig mobilen och så här. Men alltså på ett ungefär är jag ju inte jättestrikt. Men så märkte jag i alla fall att bara på så här vardagsgrejer så hade jag gått mer än 5 000 steg. Så då tänkte jag att men då är det ändå rimligt att
Ja men att gå 10 000 steg om dagen. Så jag satte det som mål för mig själv. Och det har faktiskt gått bra med det. Jag har faktiskt gått de där 10 000 stegen. Liksom bara idag. Rundan som jag gjorde det första i morse. Så gick jag nästan 12 000 steg. Jag har liksom gått att chilla som fan resten av dagen. För då gjorde jag liksom mina steg. Det första jag gjorde morse, så jag är rätt skönt när jag gjort det. Känns ändå som jag börjar få lite struktur på mitt liv i alla fall. Typ som att jag går min runda om dagen. Jag har skött min hudvård extremt bra. Både morgon och kväll. Håll mig ganska bra till städning. Städar lite varje dag. Storstädar en gång i veckan. Ja men liksom så här lite små grejer. Som jag inte har orkat göra innan. Det känns ändå bra att typ komma tillbaka lite till mig själv. Men jag tror inte det kommer vara mycket folk på GKs imorgon. Så det kommer vara skönt. Så slipper man gå där och trängas. Perfekt tid att åka till GKs när det är corona. För då är man där själv. Hur var rutin klar? Nu ska jag gå och lägga mig och vi ses imorgon. Hej! Idag är det fredag. Jag har precis ätit frukost, sitter här och dricker mitt kaffe. Jag ska bara göra någonting lite fort. Typ lite ögonskugga, bas. Och sen är jag typ klar. Jag ska se om jag hittar mina glasögonfransar som inte är så stora. För jag ska ha glasögon. Så då slår de ju i glaset om de är för liksom för långa. Och alltså jag kan inte använda mascara. Jag skulle gärna vilja vara en sån person som bara använder mascara. Och inte glasögonfransar. Men jag kan inte det för att ingen mascara håller på mig. Utan jag blir helt svart här uppe. Det kvittar vilken jag använder och hur jag än gör så händer det. Så ja, tyvärr. Jag kan inte använda det. Jag hittade laserpekaren som vi har. Jag trodde den var sönder att vi hade slängt den. Men det hade vi faktiskt inte. Och det är Selmas favoritleksak. Alltså hon blir helt galen om man plockar fram den. Så jag lekte lite med henne och Siri innan. Hon fattar liksom inte heller när hon ska sluta när hon är alldeles så trött. Så man kan bara hålla på en liten stund med henne. För annars så kan hon inte andas. Jag är klar. Har jätteobekväma glasögonfransar på mig. Någon snodde min vagn. Och jag hade packat på mig jättemycket grejer. Så nu måste jag börja om från början. Och försöka komma ihåg allting jag har tagit. Ja, de la jag i någon matkassen. Det kan ha varit i den. Jag är hemma. Vi har satt in en del grejer. Men alltså, jag köpte inget så här jättekul. Utan det är liksom mest så här mat. För vi fyller ju av snart. Så lite så här tårtbottnar. Saker till att göra tårta. Bulgur. Alltså en liter soja kostar 29 kronor. Så jag köpte två. Citron. Saft. Kjol, alltså lite sån mat. Ska vi ha till inflyttningsfest. Inflyttningsfest. Toapapper hittade jag. Majs. Till bakblåspapper och så här. Köpte strumpor och trosor. De här luktar gott. Doftpinnar. Nu har vi varit och hämtat vår mat. Se barn pizza. Och jag har falafeltallrik. Idag är det... Fan, det är lördag idag va? Mm, det är lördag. Jag har suttit och spelat lite Sims och så har jag tittat på Margaretas gamla videos. Jag hade precis näsblod. Det är jävligt störigt. Det är väldigt fint väder idag. Så det är nice. Och det skulle bli fint väder imorgon så vi skulle nog... ha en liten picknick imorgon. Gå ner till stranden och ha en picknick där. Jag behöver kolla lite vad jag behöver göra. För jag har lite videos som jag hade behövt redigera och så här. Nu har jag kryddat ihop det här för mig själv. För nu vet jag inte vad jag gör längre. Ja. Skit. Nej, alltså. Ja. Va?
Jag tänkte typ så här idag att jag skulle ha en chill dag, men jag inser att det kan jag inte ha för att jag måste ha någonting att vlogga om idag. För annars blir det väldigt konstigt med nästa veckas videos. Det blir ingen chill dag idag faktiskt. Men jag måste fixa detta först i alla fall. Komma på någonting som jag faktiskt behöver göra idag. Så får jag se om jag kan komma på någonting roligt vi kan göra idag. Alltså jag har fortfarande inte hittat mitt sånt där hårband. Alltså klockan är lite närmare 2-3. Jag har fortfarande inte gjort min hudvårdsrutin. Så skönt att tvätta ansiktet. Jag ska sätta mig och ta bort mina naglar sen. För förra gången jag gjorde dem. När jag gjorde den här förstärkningen. Alltså jag slarvade lite och så. För att jag inte pallade. Så det har inte hållit så bra. Plus att igår när jag åkte bil så hade jag tråkigt så jag satt och typ bet av dem. Vilket inte är så bra. Jag tror att jag kanske ska fixa inne på kontoret sen, för jag har inte... Alltså jag har inte packat upp den flyttlådan igen med alla mina grejer som ska vara där. Så jag borde ta tag i det. Vi har bestämt när vi ska ha inflyttningsfest i alla fall. Så vi har skickat ut inbjudning. Det låter som att... Det är typ 1960. Man skickar ut inbjudningar på brev. Vi har gjort evenemang på Facebook. Så det ska vi ha den 25 april. Så liksom den 25 april så får faktiskt allting vara upppackat och färdigt. Så det ser ordentligt ut här när vi har inflyttningsfest. Självklart kommer inte allting vara färdigt till den 25 april. För det finns fortfarande lite grejer så här som vi vill köpa och så. Men det är liksom inte prio 1 just nu. Lite solkräm. Ifall jag skulle få för mig att gå ut och gå senare. Jag måste tvätta av mina glasögon. Men nu ska jag fixa naglarna i alla fall. Och sen kanske byta till en annan tröja. Och senare så ska vi köra handa till picknicken imorgon. Jag fick inte plats med allting i min ryggsäck. Så har mina jordgubbar här i handen. Men det var inte alls lika långt till Maxi som jag trodde. Det var faktiskt väldigt nära. Nu är jag hemma igen och så jag tror inte på att jag gick hem på 15 minuter när jag gjorde det. Nej. Jag har filmbevis på att jag har gått, Sebastian. Ja, jag precis. Vi satt i cykeln och skrivade. Jag har tappat mig med en cykel. Så jag köpte lite jordgubbar. Våfflor var billigt. Vi ska komma bröd. Vi ska utflykt imorgon så jag köpte kakor och tunnbröd. Jag kan säga att jag typ håller på att svimma för att jag gick så snabbt. Nej, fuck you. Du sprang ju. Nej, jag sprang inte. Sätter jag, jag sprang inte. Du har inte ätit heller. Nej, jag vet. Detta var jävligt gott. French hot dog. Du är så fin. Nu så ska vi bara se en jättedålig film som Sebastian har startat. Du behöver inte titta, bitch. Det var jag som satt vid TV. Nej, det var det inte. Det var jag som satt vid TV. Jag satt vid TV innan du kom hit. Du var iväg och handlade. Och sen så ska vi bara gå och lägga oss. För vi ska ändå upp ganska tidigt imorgon. Vi ska ju på picknick. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!